Ossamdesett i två. Åttiotvå. Åttiotvå. Prochlost, dva. Förfluten tid, två. Förfluten tid, två. Jesili morao, morala zvati hitnu pomoch. Var du tvungen att ringa på en ambulans? Var du tvungen att ringa på en ambulans? Jesili ringa morala zvati läkare? Var du tvungen att ringa efter en läkare? Jesili morao morala zvati policiu. Var du tvungen att ringa på polisen? Var du tvungen att ringa på polisen? Ima tälj broj telefonen. Uppravos samga imao, imala. Har ni telefonnumret? Jag hade det nyss. Har ni telefonnumret? Jag hade det nys. Ima tälj adressu. Uppravos samjer imao, imala. Har ni adressen? Jag hade den nyss. Har ni adressen? Jag hade den nyss. Imateli plan grada Upravo ga Imao Imala. Har ni stadskartan? Jag hade den nyss. Har ni stadskartan? Jag hade den nyss. Jeli doshao tochno na vrieme, nije mogao doci točno na vrieme. Kom han, han punktligt? Han, han kunde inte vara punktlig. Jeli nasiao put, nije mogao naci put. Hittade han vägen? Han kunde inte hitta vägen. Hittade han vägen? Han kunde inte hitta vägen. lite razumio, nie mogao, razumjety. Förstod han dig? Han kunde inte förstå mig. Förstod han dig? Han kunde inte förstå mig. Zašto nisi mogao? mogla doci točno na vrijeme. Varför kunde du inte vara punktlig? Varför kunde du inte vara punktlig? Zašto nisi mogao, mogla naći put? Varför kunde du inte hitta vägen? Varför kunde du inte hitta vägen? Zašto ga nisi mogao, mogla, razumjeti? Varför kunde du inte förstå honom? Varför kunde du inte förstå honom? Ni som Mogao, Mogla, Docci, Tochnona, Reme, Jernie, Vozio, Njedan, Autobus. Jag kunde inte komma punktligt eftersom det inte gick någon buss. Jag kunde inte komma punktligt eftersom det inte gick någon buss. Nisam mogao, mogla naći put jer nisam imao plan grada. Jag kunde inte hitta vägen eftersom jag inte hade någon karta. Jag kunde inte hitta vägen eftersom jag inte hade någon karta. Nisam ga mogao, mogla razumjeti jer je glazba bila preglasna. Jag kunde inte förstå honom eftersom musiken var så hög. Jag kunde inte förstå honom eftersom musiken var så hög. Morao, morala sam uzeti taxi. Jag var tvungen att ta en taxi. Jag var tvungen att ta en taxi. Morao, morala sam kupiti. Jag var tvungen att köpa en stadskarta. Jag var tvungen att köpa en stadskarta. Moralasam iskluci till radio. Jag var tvungen att stänga av radion. Jag var tvungen att stänga av radion.